Sveriges ingenjörer genomför årligen undersökning bland våra medlemmar, den så kallade ingenjörsbarometern. Där framgår tydligt behovet av ledarskapsutveckling. Och ett bra ledarskap och en hög kompetens inom detta är bra för individen, men också det företag där hon eller han är anställd vid. Och därför är det extra roligt att vi kan genom vårt företag STF Ingenjörsutbildning tillhandahålla den här typen av kurser som dessutom ger högskolepoäng.